Okej, jag går till vänster. Ja. Fler nere. In papper. Ja, fler till höger. Good. Du måste mot trappor då. Ja. Fuck, jag glatt ner. Is your shit my mind? Åtan. Ja. Ja, Leishen, då kan jag ska trappa om. Okej, jag går mot trappor, jag går mot trappor. Ja, Leishen var ju nöten av mig och. Nu är jag i trappor. Nydlig. Var det Leishen eller? Ja, ja, okej. Push forward och trapp. Ja, push Torbjörn. Push, push, push. Push det. Bara full, full fram nu. Gå fram. Jag går, jag går, jag går, jag går. Gå vidare. Bara gå, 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 gå. Nydelig. Nej, hvis du går i det där midnet där så är det bara att...